Okej hörni, I'm back. Nu tänker inte jag åka någonstans. Nu vill jag stanna i Stockholm länge. Säger jag medan det snöar utanför mitt fönster. Alltså vad är grejen med att det är den 27 mars? Det kan få snö i mars. Jag vet att det händer. Men då får det vara liksom i början, inte i slutet. Alltså för nu är det vår. Nu är det påsk. Sol, utserveringar. Positiv start på den här videon. Hej och välkommen till en Get Ready With Me som jag har lovat att filma ett tag. Det är måndag morgon och jag är tillbaka i Stockholm. Nu har jag flängt så mycket att jag är trött på att packa mina resväskor. Jag är trött på att packa upp mina resväskor. Jag är trött på att konka upp och ner mina väskor på 27 kilo för mina trappor utan hiss. Så nu får det vara nog. Nu vill jag ha en vår i Stockholm. Och när jag säger vår, inte snö helst. Med rutiner, jag vill träna, jag har bokade pass med min PT. Matlådor.se kommer och lämna matlådor. Bästa känslan. Jag ska ha massa dejter med mina vänner som jag har saknat så mycket. Ikväll ska jag gå som ett Todd. Jag är så taggad på att vara hemma i Sverige, jag tror inte ni förstår. Men när jag var i London så var jag på Selfridges. Och om du är sminkjunkie så vet du att i London så finns det massa smink som vi inte har i Sverige. Så jag gick och shoppade massa smink men har liksom inte hunnit använda dem än för jag hade några få timmar hemma i Sverige mellan London och Frankrike. Men nu är jag hemma och nu ska jag testa massa nytt smink. Så i kombination med att jag testar det nya sminket som jag har köpt ska jag också visa er hur min sminkrutin ser ut. Med lite nya produkter som jag inte testat än. Så vi får se vad jag tycker om dem. Men ni är många som vill veta hur jag sminkar mig. Och helt ärligt, har ni följt mig ett tag så är min rutin inte super förändrad. Men det är ändå värt att visas upp. För den är bra. Det är en bra rutin. Mitt hår är torrt liksom. Från min natt på Spybar i lördags till 5 på morgonen. Egentligen inte 5 på morgonen för att det blev sommartid. Så jag var egentligen där bara till 4 på morgonen. Det var jag säger till mamma i alla fall. Men jag kom hem på en Voi 5 på morgonen. Jag drar alltid en höger vänster. Aldrig att jag säger då till någon. Jag försvinner. Det jag gör då är att jag går ut från Spybar själv. Every time. Ställer mig på en Voi. Och nu i lördags när jag ställer mig på den här Voien så man vill liksom därifrån för att det är liksom kö utanför. Det är massa folk som är samlade runt Spybar-entrén. Så jag ställer mig på en Voi och vill liksom därifrån. Det är någonting med att åka Voi som är en ick. Alltså det är liksom spelar ingen roll hur cool du är. Du ser inte cool ut på en Voi. Gud, kommer Voi cancella mig? Alltså det är no offense till Voi. Skitbra grej. Alltså typ kostymnissarna som åker de här till jobbet. Alltså det ser roligt ut. Anyway, jag skulle ta en sån hem. Jag ställer mig på den och den är urladdad. Alltså den går så långsamt. Och jag kunde liksom inte med, alltså nu har jag liksom gjort hela grejen av att typ så här scanna den, bevisa att jag inte är för full, ställer mig på den och den liksom rullar i snigelfart. De som går bredvid mig på gatan går snabbare än vad jag rullar. Alltså, Och jag var liksom för investerad i den här vojen för att jag hade meckat så länge. Jag vägrar ge upp den så jag rullar där. Från Spybar, alla står och ser där. Och jag i min liksom magtröja mitt i natten på väg hem. Förstår du att jag känner att det är en ick att åka Voi? Förstår du vad jag känner när jag åker en Voi som rullar i snigelfart? Jag vägrar ge upp idén om att jag ska ta mig hem. Off topic, vi ska sminka oss. Hallå, det går verkligen i perioder. Vissa perioder älskar jag smink. Alltså jag är besatt av smink, tycker det är det roligaste stunden på dagen. Andra perioder kunde jag inte bry mig mindre. Nu älskar jag det. Det här är för övrigt en ny färg på A-Design. Jag har en mjuk färg. Det här är reklam. Men hur perfekt färg? Igår så hade jag äntligen tid att kolla på Filippas dokumentär. Och jag har gråtit så mycket. Och det är så sjukt att se allting. Alltså jag har liksom varit med i processen. Men att se allting. Och de har klippt det så fint. Och Filippa är så vacker och klok och stark. Jag är liksom ännu mer besatt av Filippa nu. Och Todd. Så igår kväll så låg jag och kollade på hennes dokumentär. Och så direkt efter det hade hon släppt sin förlossningsvideo. Så den har jag också sett. Och grät ännu hårdare. Herregud vad jag gråtit. Skrattat tror jag också gjort. För Filippa är så jävla rolig. Men gå in och kolla på hennes förlossningsvideo om ni inte redan gjort det. För den är så fin och rolig och bra. Okej, så det är liksom en hel påse här. En massa produkter. Det finns fler produkter som jag hade velat köpa. Men jag hade inte tid, energi eller pengar. Så vi får börja så här. Men det första som jag har sett överallt på TikTok, det är den här. Det är Refy Face Primer. Och den här är verkligen överallt på min TikTok. Det som gör mig så nyfiken på den här produkten är dels hypen, men också... Nej, ska man ens göra så?
Så ska man göra. Det är som en liten deo för ansiktet med primer. Oj vad trevligt det där. Klämmas kommer det ut produkt. Nu vill jag inte ha för mycket produkt. Okej. Gud vad trevligt. Det här är den smartaste idén. Alltså för samtidigt som man primer ansiktet så blir det som en liten massage. Alltså jag kan inte sluta. Jag kan verkligen inte sluta. Okej. Den här heter Face Primer Glow and Sculpt från Refy. 10 av 10. Älskar. Jag vet inte ens om primern funkar, men en favorit redan. Okej, och sen den här fick jag faktiskt med. Så den har jag inte köpt, men jag har fått flera DMs om att ni vill att jag ska recensera den. Det är den här. Tiger Grass Color Correcting Treatment soothes the look of red irritated skin. Vi testar. Nu är inte jag Alice. Nu är inte jag jätteröd i ansiktet. Nu har jag redan primer på, men låt oss. I don't know you guys. Den här älskade inte att jobba tillsammans med min primer. Nu kanske jag gjorde det fel. Nu kanske jag har alldeles för mycket produkt i ansiktet. Kan jag låta det här kvar? Jag måste ta bort det. Nej, okej. Vi kan rulla av produkter på ansiktet. Jag tar bort det här. Jag vill inte ens göra en recension för att jag har säkert använt den fel. Nu har jag primat mitt ansikte, men hade jag inte gjort det så hade jag testat den här. Eller vet ni vad? Vi kör. Det är fel ordning, jag vet. Men det här ska vara en primer. Så nu dubblar vi våra primers. Men den här är Vitamin Enriched Face Base. Som ska vara dunder att ha under sminket. Och jag är liksom en torr tjeja. Så att jag behöver all hjälp jag kan få. Oh my god, den är askrämig. Luktar asgott. Okej. Det är också insett att det är bara göteborgare som säger as. När någonting är mycket av någonting. I Stockholm skulle aldrig säga att något luktar asgott. Eller? Har jag fel? Alltså den här hörni. Wow. Det känns som min hud dricker. Det är typ den bästa primern jag någonsin har testat. Wow. Okej, så i vanliga fall kanske jag hade testat den här. Låtit den sjunka in lite. Och sen hade jag använt Refy. Men nu har vi redan börjat så. Nästa steg är foundation. Då har jag köpt Charlotte Tilbury's Beautiful Skin Foundation. Och den här ska vara glowy och inte så matt. A medium coverage light as air foundation infused with hydrating hyaluronsyra. Healthy looking glow and a brighter, smoother looking complexion. Grejen är att jag var ute efter den här andra Charlotte Tilbury foundationen. Men blev övertalad av han som jobbade där att det här var den jag skulle ha. Så vi får se vad jag tycker. Den här ser ut så här. Och nu kanske den är fel nyans. Jag vet inte. Men vi testar. Jag har färgen 7. Neutral. Okej, den här ser bra ut. Okej, so far, so very good. Alltså det känns som att det ger ett glow och en lätt täckning. Okej, wow. Jag vet inte om det är primer eller om det är den här foundationen, men kombinationen är otrolig. Nu har jag ändå inte använt så mycket produkt heller och det är så smooth. Okej, jag är såld. Kul! Tips! Nästa produkt är också Charlotte Tilbury för att jag har sett den här överallt på TikTok. Och jag tror ni vet vilken jag menar. Deras Contour Wand. Så det är liksom som en liten sån här. Jag ser galen ut. Jag älskar såna här produkter med en liten sån. Och sen så tar vi en vad, tänker ni? En beauty blender. Kan inte göra 2 saker samtidigt. Jag vet inte hörni. Jag tror jag tycker om färgen. Den är liksom kall. Den är lite patchy. Om vi tar lite mera. För det jag brukar göra är att jag använder ju min Dior foundation i färgen 4,5. Som är mycket mörkare än min vanliga foundation. Men den är otrolig att blanda in som en liten contour. Jag tycker typ inte den är värsta grejen. Nej hörni. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det känns som att den inte är så krämig. Okej, så här. Jag tycker om färgen på produkten för att det är en perfekt kall ton. Men hade jag inte haft en sån glowy bas så hade det här blivit jättepatchy. Inte såld. Inte såld. Men vi kör vidare. För jag har köpt. Frågan är om jag ska göra concealer först kanske. Har jag köpt det? I have not. Eller? Nej, okej. Jag använder Too Faced Multi-Use Sculpting Concealer. Som är otrolig.
Den är supertäckande och matt. Jag skulle säga att den här concealern och Tarte Cosmetic Shape Tape är de 2 bästa. Om ni har några andra tips, skriv, för jag vill gärna testa nya grymma concealers. Jag funderar på att börja gå till psykolog igen. Och det är egentligen inte för att jag mår speciellt dåligt, utan jag har faktiskt typ mått bättre än vad jag kanske någonsin har gjort senaste halvåret. Och anledningen till varför jag skulle gå tillbaka till psykolog är väl egentligen för att jag minns hur bra jag mådde av att göra det. Och nu anledningen till varför jag slutade gå var för att jag tyckte väl att jag inte fick så mycket nya perspektiv från min psykolog. Och det kändes som att jag hade hittat nycklar till hur jag skulle hantera mina ångesttankar och saker som kändes överväldigande. Och det var som att jag behövde pausa att gå i terapi och testa alla de nycklarna jag har fått i min vardag på något sätt. Och nu, jag tror att det var över ett år sedan, kan vara ännu längre, som jag senast gick till min psykolog. Och jag är besatt av all form av personlig utveckling, och psykolog är jättebra om man bara vill förstå sig själv bättre. Du behöver liksom inte känna att jag mår skit för att gå till psykolog, utan det är som att gå till gymmet fast för din hjärna. Och jag har liksom inte gått till gymmet på ett tag. Det känns som att jag nu har liksom jag har lärt extremt mycket, så pass att jag nu kan mig själv på ett helt annat sätt, och jag är mycket mer trygg i mig själv, och jag vet hur jag ska hantera mina ångesttankar eller när livet känns överväldigande. Men jag är taggad på att gå in i nästa nivå, om det makes sense. Jag vill förstå mer och jag vill lära mer av mig själv. Så att jag tror jag ska gå till en psykolog, men jag vill gå till en annan psykolog för att få lite nya perspektiv. För jag har bara gått till en psykolog i mitt liv. Och jag tror det är därför jag inte tagit tag i det än, för att jag är lite lost. Jag vet inte riktigt vem jag ska vända mig till, var jag ska börja. Och jag minns att så här var det förra gången när jag behövde gå till psykolog. Och då slutade med att jag kontaktade Klara psykolog. Så att vi har liksom gått till samma psykolog. Som har varit jättebra, och det har hjälpt mig så otroligt mycket. Men jag tror att det är bra att få lite olika perspektiv och lite olika psykologer. Så att i vår ska jag ha min hälsa som prio. I form av att jag ska träna hur mycket som helst. Jag ska springa Göteborgsvarvet, så det måste jag ju träna till. Jag ska börja gå till psykolog igen och massera min hjärna. Det är typ så det känns. Det känns som när man kommer ur en terapistund så är det som att hjärnan har masserat. Så antingen kommer man ut och känner sig liksom helt så, alltså mjuk i själen, för att man liksom har masserat upp alla de här knutarna som är hjärnan. Eller så är man helt mör och man kan typ sova i 3 timmar efter en terapistund, för att man är liksom helt slut. Så det ska vi göra i vår. Nu ska jag testa Glowgasm från Charlotte Tilbury, som är en sån här igen. Och det är en blush som har glow i sig. Jag kan inte förstå att jag inte använde blush. Det var ett tag där jag verkligen inte förstod fenomenet blush. Jag vill typ inte använda det. Det känns som att den, om man äter upp all produkt. Okej, den var fin. Den var jättefin. Okej, wow. Man ser typ inte jättemycket, men i spegeln så är det liksom en glowy, supernaturlig blush. Den här kan jag tänka mig också är perfekt på sommaren när man är solbränd och vill ha en no makeup look, för att den färgen är supersubtil och har glow i sig och är jättefin. Okej, den här är dunder. I love it. Nu ska jag sätta mitt ansikte med lite setting powder, och då använder jag Kaja. Att sätta sitt smink med en sån här game changer. Och nu ska jag bronsa upp mitt ansikte med min favoritbronzer från Kaja, som inte ens ser. Alltså den är så använd så man ser liksom inte ens vilken nyans det är. Okej, det är den bästa bronsen i alla fall. Jag kan lägga den här nedan. Så här bra är den. Ser ni hur fin den här bronsen är? Jag tror aldrig jag kommer byta den här. En anledning till varför jag vill gå till psykolog igen. Jag sa ju att det är som att gå till gymmet för hjärnan. Men jag tänker att det är det bästa sättet att bli bättre på att dejta. Och med det så kommer det också färre dejter. För att när man går i terapi så lär man känna sig själv bättre, och man vet vad man behöver och vad man är intresserad av hos en partner. Och utbudet blir betydligt mycket mindre, och med självrespekt så kommer också ett mycket mer dramafritt liv
förhoppningsvis. Så jag tänker att om jag börjar gå i terapi så kommer jag få bättre koll på vad jag behöver i en partner och hur jag ska vara en bättre partner, helt ärligt. Så för mig att gå i terapi, det är en investering för mig, för mina framtida barn, för min framtida partner. Så win-win. Nu ska jag testa, det här har vi i Sverige också, men jag är besatt av den här färgen. Jag har köpt Kylie Cosmetics blush i färgen Winter Kissed. Jag tycker det är så fint med rouge som är så här, alltså kalla. Alltså man ser 70 år yngre ut. Gud vad fin. Jättefin hörni. Alltså jag tycker att om man använder en kall ljus blush så får man som en liten Barbie-effekt. Man ser liksom airbrushed ut. Jättefin. Alltså min bas är otrolig. Nästa produkt som jag har köpt är Refy igen. Deras Brow Sculpt som är en clear gel. Det är som en vax typ. Alltså de rör inte på sig. Det här är skitbra om du har mycket bryn, vilket jag har. Jag har väldigt mycket spret i hårstrån. Så jag får ju liksom klippa och vaxa och noppra och skörda mina ögonbryn. Så att nu har jag bara vaxat upp dem. Wow, den här produkten är dunder faktiskt. Okej. Alltså de sitter verkligen. Jag är så imponerad. Okej. Nu ska jag fylla i mina bryn med Kajas Brow Pencil. Och det här har jag sagt 100 gånger innan. Men när jag fyller i mina bryn så fokuserar jag alltid på den yttre delen av brynet. Gud, hade jag för mycket produkt på typ, eller? Okej. Med den här browgelen så är det svårt att fylla i brynen och få det att se städat ut för att det är så mycket produkt under. Om det makes sense. Alltså nu ser det lite smudgat ut. Okej, vi börjar så och så lämnar vi dem. Och så får vi komma tillbaka till dem. Nu ska jag göra mina ögon lite snabbt och sen så går vi över till nästa produkt. Så först har jag en varm brun skugga och ramar in ögonen. Och sen så tar jag en snedskuren liten borste. Och jag tar en lite mörkare brun färg. Och så börjar jag skugga ut en liten eyeliner. Och när jag gjort det så har jag en svart ögonskugga som jag lägger ovanpå. Så drar jag liksom ut, men inte hela vägen, så att det ger liksom som en effekt av att det suddas ut lite. Så. Och så tänker jag att det hade varit fint med en liten Tokyo-färg. Den här. I och med att jag har grönt på mig. Så kör vi lite rödare toner på ögat. Jag tror att det här kommer bli den bästa sommaren någonsin. Det är så mycket med den här sommaren som jag ser fram emot. Och det är framförallt att det är en massa bebisar som kommer finnas. Men eftersom min bror gifter sig i slutet på sommaren så har jag... Alltså jag kommer så mycket. För att jag är ju då en toastmaster. Så att jag har ett helt bröllop att planera. Så att om du har erfarenhet av att ha varit toastmaster och har lite grymma tips och tricks för att jag ska göra det här så bra som möjligt, skriv. Jag behöver all hjälp jag kan få. Jag har scenskräck och kommer vara så blödig under det här bröllopet så jag vet liksom inte hur jag ska hålla ihop. Men det är liksom min brors bröllop så jag måste ju leverera. Sen superviktigt steg, jag tar den här från Kaja. En kall highlighter. Och lägger på ögonbrynsbenet. Sen ska vi testa Rem Beauty som är Ariana Grandes sminkmärke. Det här är deras kajal som heter Midnight Black. Jag kan typ inte sminka mina ögon utan kajal numera för att det gör sån skillnad. Varje gång jag tänker att jag inte ska ha kajal så slutar med att jag ändå smakar på kajal. Det gör någonting. Okej, mina ögon vattnar för mycket. Det här är ett bevis på att jag har sovit alldeles för lite. Okej, vi gör mascaran så länge då. Och självklart använder jag Kajas Twist Me Up mascara. Och då är det som att jag bara gnuggar lite lätt i roten för att de ska se fluffiga ut. Och så är det jättelätt på handen när jag fyller i
ändarna av fransarna. Nästa produkt som jag har köpt är Rem Beautys lip liner i färgen Reverb. Jag har så många läpppennor. Det är liksom min hobby att samla på läpppennor. Men jag tar upp just den här. Den här är liksom mörkbrun i en kall nyans. Så jag tänker jag använder en liten mix av pennor. Så jag börjar med Nougat från Kaja. Och det jag tänker på när jag ramar in mina läppar är att jag overliner liksom här uppe över the Cupid's bow. Men på sidan av munnen så följer jag liksom min naturliga läppform. Så här overliner jag och här. Så får man liksom en plutigare mun. Ja. Sen så värmer jag upp den här färgen med lite Bianca. Och nu testar den här. Jag tror att den är jättemörk. Okej, den var lite för mörk. Alltså den är perfekt att rama in med, men jag vill inte ha så mörka läppar idag. Och sist men inte minst så har jag köpt Rem Beauty Gloss. Plumping Lip Gloss. Den har jag också sett överallt på TikTok. Okej, wow. Det är exakt så här jag vill ha min läppglans. Den ska bara kännas blöt och inte glittrig. Jag brukar alltid när jag lagt all smink se om jag vill ha mer av någonting. Och när ni använder ögonskugga, var inte rädda att jobba liksom långt upp till ögonbrynet och sudda ut. För det gör att ögonen ser jättestora ut. Okej, nu fyller jag på den här. Mina ögon är lite torrare. Okej, den här var inte värst, hörni. Köp inte den här. Då tycker jag faktiskt Kaja ser bättre. Mycket bättre. Jag har en liten prick, men jag är väldigt stolt över den. Den brukar jag markera ut. Okej, jag ska försöka rädda mina bryn med Kajas Micro Brow Pencil. Okej, ni ser. Nu kommer det färg. Det är någonting som är off med det här sminket alltså. Jag vet inte vad det är. Jag brukar alltid när jag är liksom klar med sminket ta mitt finger på den här och dutta på min näsa för att få lite contour. Den ser liksom lite så ut som en knappnäsa när man lägger på. Nu har jag lite mycket kanske. Anyway, här är dagens look och lite nya produkter som får lite olika recensioner. Lite ris, lite ros. Vet du vad jag tror att det är? Det är typ att jag inte har eyeliner på mig. Alltså det är det sjukaste missbruket jag har. Jag kan inte ha så mycket utan eyeliner. Nu är ändå alltså effekten av en eyeliner, men det är någonting med den här lilla fjongen som bär hela mitt självförtroende på sina axlar. Helt annan människa. Vet ni vad jag glömde? Alltså jag glömde den viktigaste produkten i hela den här rutinen. Kaja Dewy Stick. Ni får inte missa den produkten för att det är en game changer. Alltså jag lovar. Den ser ut så här. Ta på dina fingrar. Det här är mitt sista steg och också det viktigaste steget som jag höll på att glömma. För den här produkten, för alla oss torrisar, gör att det ser ut som att man har precis fått 70 orgasmer. Alltså man lyser inifrån på ett sätt. Det är ett sånt healthy glow och jag är besatt. Så, det var hela min rutin. Nu ska jag starta den här dagen. Tack för att ni kollade på videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Hej då!